AIK kör banan med. Lundgren satt där helt klasse, så blev det inget. Ja. Fan vad det är. Varför äter vi bananer då? Ja, men vad får han sol? Varför äter vi bananer då? Men du lyssnar på mig nu. Varför har han ätit så många? För de har bättre ekonomi än oss. För att passa in i Lundby så tror jag du får vara på ett speciellt sätt. Du får vara väldigt jordnära. Du kan inte komma och tro att du är någon. För det tror jag inte någon köper i klubben, att det kommer någon och tror att man är mer värd eller bättre än alla andra. För det är den mentaliteten vi absolut inte in i klubben. Så har vi lyckats med våra värvningar. Vi har ju verkligen värvat goda gubbar nu de senaste åren här. Och de har ju verkligen gått in i den här Lundbyandan också. Även juniorerna som är uppflyttade går ju också in i Lundbyarna. Så att jo, självklart måste du ha en viss mentalitet. Men du behöver inte vara låst att du ska vara precis i och så. Ska jag gå? Suger in det. Skör inte den här övningen nu. Jag har svårt för att se den här speciella Lundbyarna som de säger. Eftersom jag är mitt i den och jag har ingenting annat att jämföra med. Men grejen är väl att alla är på samma våglängd, alla är på samma nivå och alla hjälper varandra, som man säger, typ att ledarna, det är inte bara att de har hand om sitt lag, utan man försöker och man märker att de försöker prata sinsemellan och även hjälpa varandra om det är någonting som uppstår. Och jag bara vet, jag har spelat här nu i, vad blir det, 20 år nu. Och jag trivs alldeles utmärkt. Och då måste det ju vara något speciellt eftersom man stannar kvar i en klubb. Så många år. Alla tycker jag har vuxit in i den här rollen att ändå gått upp då i en elitdivision nu. Så att det blir tuffare, mycket tuffare allting. Bra fingar! Lägg in den! Det har varit så mycket skador nu också, så att det har inte varit de bästa förberedelserna heller. Med den här kälen också, det är svårt att komma ut på gräs. Det blir liksom mer förberedelser på grus, och det är ju en ovana att gå ut på gräset sen. Första matchen. Vi har inte gjort en match på gräset nu, så att, och då är det ändå premiär om 3 dagar. Nu är det så här, gubbar, att nu har vi match på tisdag. Och nu är det upp till er själva att preparera er fram till tisdag. Det vill säga äta rätt. Vi vet det vi äter på måndag, det är det vi har nytta om på tisdag. Äta rätt på dagen på tisdagen också. Och så sen har vi samling klockan senast 16:45 i klubben. Jubileum idag för mig. 10 år sedan du blev till rätta. Myra var 86. Det var det. Hur gick det då? 12-2. Det är inget bra år, men... Nej. Jag hade lite ont igår, men jag sa till Dennis det när jag fick ström. Och det är mamma ser mig i söndags. Det var inga problem. Så det är lugnt. Jag har gått 2 dagar nu. Är klart? Ja, 10 minuter. Yes. Kan jag få fika nu då? Kan du ha. Jag läste han Borås eller vad fan det var. Ja, den har satt i sen krogen är Borås. 10 miljoner. Vadå, har de spökat alla det? De räknade mjölet, gjorde de. Hur mycket mjöl de har köpt in för annat, hur många pizzor de har redovisat. Och en gubbe fick 2 miljoner i skatt. Och han betalade gladeligen. Nej, han hade överklagat då, för han påstod att så frågade reportern vad allt mjöl hade tagit vägen. Ja, du vet, när man bakar pizzorna så blir det mycket svinnarna, för man lägger ju degen på mjölet. Du, gå till Gulda för att redan kolla, det är bara pizzabågar. Förutom någon som förlovas och gifter sig, det är bara de som köper guld. Ja, gubbar, det känns ganska behagligt att vara framme här nu. Jo, tycker det i alla fall, och det känner ni också, och helt övertygad om det. Det är ju detta vi har strävat efter sedan vi började här innan jul. Och nu är vi framme vid den här datumet med Ljungskile. Vi har ganska bra koll på Ljungskile. Vi har sett de 4 tillfällen under våren och vi åker. Ni som spelade förra året kommer ihåg historien med Samme Weier. Böjen drar upp den och ofta gör han det. Och det är faktiskt situationen är likadan i år är det, som förra året.
Vi vet ju aldrig vad motståndarna gör. Vi vet ju inte vad de har för taktik när de går in här. Vi har ju inte en aning om detta. Och det innebär att vi måste vara förberedda när det gäller vårt eget spel. Det är våran trygghet. Sen kommer jag ge detaljer i deras spel. Vad som kan hända. Men jag vet inte, de kanske gör på ett helt annorlunda sätt idag. Och därför är det våran trygghet i våran trupp och er spelare som är jävligt viktigt. Det är ju så här att resultatet är vi vet när klockan 29 då. Men är det så här ändå att vi har gjort så mycket vi kan, så ska vi ändå vara nöjda. Så för helvete är det 100%, ingen viker sig här, utan vi tar den här chansen som vi har här idag. Att göra en god upplopp på den här serien. Oh, kom igen! Plocka igen hundar, lite det vi har haft med. Jag klappade på. Håll det på. Klapp nå. Klapp nå. Det är så spel. Japp, jobba. Vi ger dig mig chansen den sista halvminuten här. Nu är vi framme här, gubbar. Forward, tänk dig den långa kommer på kroppen, håll i den. Så att vi får upp vårt lag. Försvarsspelet, nu sätter vi ta med fan prägen i det, gubbar. Nu går vi in i varje duell, gör vi. Är vi efter, ta en frispark uppe på plan så vi hinner hem med våra lag på rätt sida, gubbar. Nu ser vi till att vi är koncentrerade 100% i den här matchen börjar. Nu kör vi, kom igen! Kom igen nu, det finns ju väldigt många olika nationaliteter inom föreningen. Och att inte det är något större problem, det tror jag är mycket att många av, vad ska man säga, oss svenskar som är inom föreningen, vi är också uppväxta på Hisingen, vi är uppväxta med invandrare och invandrare liksom är uppväxta med oss också. Så att vi har kanske, vad ska man säga, vi har gått halva vägen var kanske. Men det tror jag har mycket med lumbiandan, att ledarna går in och försöker styra upp detta, att man ska komma överens då, även om man är, det är två från Iran och två från Finland liksom, så sitter och pratar att det inte ska vara några större problem. Plus att det är andra generationens invandrare, många av dessa barnen också. Så att det blir nog inte de motsättningarna som det blir med vuxna. Och sen är det ungdomar. Ungdomar ser mycket lättare på saker och ting. De söker inte de här problemen som vi vuxna gör oftast. Och sen har vi många ledare som invandrare också, så att det bidrar ju självklart också till att det inte blir såna motsättningar. Chans!
poliserna kommer, gäller att sätta dem här i år. Och vi behöver inte alls vara oroliga inför andra halvlek, utan chanserna kommer, gör det. Ha tålamodigt i det, var beredd också för svårskuldet. Droppa direkt när den långa kommer här nu, gubbar. Tog detta, gubbar. Ja, det gör vi. Mycket bra. Vad börjar, gubba! Håll i, håll i, håll i. Det finns ju en skillnad på Lundbyandan som jag kan se det nu då när vi spelar i ettan och när vi har legat i trean då innan, att konkurrensen är ju större och ja, det är mer elittänkande överlag. Den här familjekänslan finns ju kvar, att klubben, alla ledarna, alla byter om på samma ställe. Liksom att A-laget som vi då, vi delar ju omklädning som med många andra lag. Och det tror jag gör mycket att småkillarna då liksom känner också en viss klubbkänsla. Vad det också gjort då, Sören? Ja, du får rätt i byte. Ja, det känns bra att göra det, tycker jag. Ja, det gör. Vi ska vara nöjda, gubbar. Ja, det vi gör. Hur fan, det ska vi definitivt få, va? Lundens första poäng. Ja, jag sa det när vi gjorde mål. Fan, nu spräckte vi en noll i alla fall. Vi gjorde mål i division 1. En person som betyder mycket har varit ett... varit en personligt innan Lundby, det är ju Tommy Hansson. Han har ju funnits i klubben så länge jag har spelat här, har sett Tommy Hansson. Han var med på Lundbydagarna och var med på A-lagets matcher. Han har gått omkring med sin Lundby-overall dygnet runt i stort sett. Och jag minns när jag flyttades upp i A-laget, åkte han med alltid med på bortaresorna i bussen och ropade ut lagutställningen i bussen. Det var liksom på väg då till matchen, och det var rutin att Tommy var med och drog den här lagutställningen inför alla då, och alltid var med och var väldigt engagerad i resultat och skrev laguppställningar. Och så plus att han alltid var med på våra herrmiddagar, och tyckte han var jätteroligt att han kom ut lite. Och då sjöng han alltid sin speciella låt då, My Bonnie. Det är ju Tommy, så fort man hör den på radion så tänker man på Tommy Hansson, för det är alltid han som sjunger den. Och jag vet att han var väldigt lycklig i året vi gick upp. Vi vann division 3, var han med på festen. Och då kommer jag ihåg att Tommy var en av dem som var gladast på festen. Och jag tycker det är positivt att han har kunnat vara med så mycket. Att jag tror det har gett han mening i livet. Att han har fått ett intresse som har... Att han känner att han betyder någonting. Att han är någon. Att folk hälsar på honom och folk accepterar att han är där. Och det finns inga motsättningar. Att det finns inga som driver med honom, utan han är med på samma villkor som alla andra. Själva att det skulle vara ett topplag. Är det Tommy, är du trött idag? Tack, men jag trodde själva att de skulle vara ett topplag. De är förankrade i botten här. Du är den största maskotten vi har haft, eller han är Mr. Lundby på något sätt. Det är en Lundby-profil, är det. Han går där. Han har namnskylt för förbundskapten på bröstfickan och sånt där. Han lever för fotbollen och Lundby, det är ju helt klart. Det är ju så.
Så det där är en grej för lumpianden. Det är alltså det är ju Tommy Hansson, det är ju, han borde stå statyer utanför nästan. Har ni några killar med er så är ni välkomna på kaffe. Vad är det inte? Jag betalar andra också. Kan man sitta där uppe och skriva? Ja, det blir fint. Jag går alldeles ut med. Yes. Får ni med några folk från Göteborg? Okej. Okay. Ja, det kommer här. Utsidan. Ja, det är med på utsidan. Mm. Ja, det är härligt. Är det en våning upp eller är det en våning upp? Ja. Jag har inte gett kaffe. Den är som har lite tid över. Så du tog det igår eller? Ja, det har vi nu. Ja. Det är klart att spelarna måste ju känna en viss trygghet innan de går på en plan. Och det låter väldigt mycket med trygghet, men jag tror faktiskt att man måste nog ha det i grund och botten för att man ska kunna. Alla har ju ett gemensamt mål och det är ju vinna då. Det är ju trots allt så. Och jag tror att stämmer det vid sidan om så stämmer det på plan också många gånger. Och det är viktigt att bygga upp det runt omkring planen först. Så man får en bra stämning, man får en anda, man får en gemenskap. För det är först då tror jag man kan, när alla drar åt samma håll, det är då man kan börja se resultat på planen också. Och det är framförallt det vi har lyckats, tycker jag. Vi har fått rätt gubbar och det har stämt. Man har gått rätt in i gänget på något sätt och så har det inte alltid varit då. På något sätt så har den här Lundbyandan gjort så att så många spelare och ledare har stannat i Lundby. Det måste ju vara det. Tar hand om alla. Alla känner ansvar, alla får ta ansvar. Och det tror jag är nog väldigt utvecklande för personerna. Och så. Köpa till sig framgång. Det funkar ibland och ibland inte, men ofta så går det att köpa in 5-6 etablerade spelare varje år. Och det är så många klubbar som har misslyckats på det, utan man det här med Lundbandan och den gemenskapen som är i Lundby, jag tror att det är klart grund och botten till att framgångar har kommit nu. Det har tagit en Jag har tagit en 10-12 år här och få den framgången. Och jag tror att det beror ju på att de har bra utbildningar på de fotbollsutbildningar på de här killarna som har varit med sedan hela tiden då, sedan de började spela fotboll.
Och de har känt, det har varit skoj. Framförallt har det varit roligt. Jämför med andra klubbar så, som köper sina spelare som kommer utifrån och kommer från olika städer. Och så här, tycker jag aldrig blir den andan och den på samma sätt som jag tror vi har. Plockar vi killar mycket från Hisingen och ja, alla känner till Lundby så de hamnar väldigt rätt med en gång de som är nya då. Det är ganska lätt att smälta in i laget kan man säga. I och med det att det inte är någon är mer än någon annan utan alla är på samma nivå så är det ganska enkelt att smälta in i laget. Så här bra lagen. Det är lite grann. Det gäller att man har en familj hemma som accepterar det här med fotbollen. Men man är ändå borta 5 kvällar i veckan. Och frugan får ta väldigt mycket med det att hon får ta med barnen. Jag kommer åka hem från 6 morgonen så åker jag jobbar och sen kommer jag hem 8 på kvällen. Kanske barnen sover i regel. Så en 2-3 kvällar i veckan så kanske jag inte träffar barnen överhuvudtaget. Får du med dig skolan, Oskar? Och det är jobbigt för mig också, men jag försöker ändå när jag är hemma så jag gör väldigt mycket med barnen. Men jag tror att det, för att det ska fungera på plan så tror jag att det ska, då måste det nog fungera hemma också. Tror jag. Att man trivs med det liv man har. Att man, kommer man hem och det blir gräl nästan varje träning och efter matcher och man ska på läger och det blir tjat om allting då tycker man att det är roligt. Så. Även om han inte visar det så då, på något sätt tror jag det sätter sina spår. Va? Man är ifrågasätta mycket och sådär va. Sist Robba spelade hade han Nemanja Miljanovic mot Sverige. Idag har han Nemad Milanovic. När jag kom till Lundby så var jag ju, jag kom ju uppifrån i och för sig, men jag hade ändå lite sargat självförtroende kan man säga. Så när vi, första året när vi kom till Lundby det gick ju bra i och för sig, vi kom 5 i serien. Sen andra året så blev jag ju lagkapten i laget och med spelarrådet och det gick ju väldigt bra den säsongen för hela laget och vi vann ju division 3 då. Och man måste säga att jag som människa har höjt mig väldigt mycket rent självförtroende. Mässigt om man säger sådär. Kanske är lite blyg och lite svårt för att prata inför folk och sådär förut. Det var väl kanske fortfarande i sig. Men... Ingen grabb va? Vi får misslyckas får vi göra pojkar. Detta är ingen vinna-försvinna-match. Utan detta är en match som alla andra. Och låt oss ta den här chansen då. Och njuta. Parken med Säffe ber att få hälsa Lundby IF, domare. Övriga funktionärer och publik hjärtligt välkomna till eftermiddagens match i division 1 södra.
i den 30:e minuten. Gör nummer 10, Patrik Larsson, 1-0 till Lundby. Broberg! Broberg! Det är du, Stil. Ta den, Stil, ta den! Oh, ja. Där har vi. Lundby! Lagkapten så får man ju lite större ansvar. Man sitter ju med kanske med klubben och förhandlar om med laget och sånt där och även pratar inför killarna i laget om det är något som ska ända så får jag ofta ta det kanske så där. Så jag måste säga att jag sen jag kom till Lundby har blivit både som fotbollsspelare och människa lite mer på snäpp. Bättre självförtroende och mer harmonisk. Det blir väl så när man får framgång. Om man tar det på rätt sätt på det. Så det känns bra. Jag tycker att den sociala biten är en 70-80% av den här att man håller på med fotbollen för att okej, självklart spelar ju fotbollen sin roll för det för resultatet i fotbollen påverkar ju givetvis den sociala biten för som vi har vi vunnit 2 serier i rad självklart är det positivt att komma ner till klubben. Men man hade ju hållit på även om inte vi hade vunnit de här serierna liksom. Men den sociala biten är 70-80% tycker jag. Det är det som är det viktiga. Och sen är ju självklart, fotbollen är ju grunden till att man är där. Att det är, man har samma intresse som man gillar att träna. Och då går det självklart bra då för laget så blir den. Då blir atmosfären väldigt mycket mer positiv. Men det är den sociala biten jag håller på för faktiskt. När vi låg i trean kunde man ta... Kanske några dagar ledigt att man kunde åka iväg då, de som skulle iväg med familjen och så, men det går ju inte längre. Nu får man ju satsa helhjärtat på det. Och det är ju bara naturligt att man får gå den vägen. Ja, visst styr Martins träning vårt liv och så här, det kan jag säga, men det är ju det här, det är mycket träning. Måndag, tisdag, onsdag, torsdag, fredag, lördag, söndag känns det vissa veckor, så att det styr även mitt liv, för de få dagarna som han är ledig vill man ju verkligen försöka utnyttja. Och jag tränar ju lite jag med ibland och jag ser ju till att anpassa mig efter honom. Och det blir väldigt mycket det att man ska anpassa sig efter honom. Och jag tycker det är jätteroligt i och för sig att han har sin träning. Och jag märker att han trivs med det och han skulle inte vara som han är idag om inte han har sin träning. Men det kan vara lite jobbigt vissa perioder också.
det är, man ska hitta på saker med gänget och det är alltid planering efter Martin då. Han ska äta viss, ja, viss tid före träning eller före match. Och det är jobbigt. Det kommer inte vara så hela livet förhoppningsvis, men jag får acceptera det i den här perioden. Som han höll på med träningen redan när vi träffades, så jag är ju införstådd med det. Men ja, lite mycket kan det ju bli ibland också. Ja, i år har vi 4 veckor semester och en av dem åker vi till Öland. Och Martin har ju bara en vecka ledigt från träningen, så att den veckan är ju jättevärdefull. Och nu har de en match i Kalmar i samband med den här semesterveckan, så att det är väl lite därför vi åker till Öland då. Och det är flera andra i laget som har hört som också ska åka till Öland. Och det är väl ganska lämpligt med tanke på den matchen. Sen övriga 3 veckor så det blir lite småutflykter och sådant, men det är ju alltid det här att Martin har träning och en viss tid att passa, så man skyndar sig hem för att in och äta. Och är det grillfester så får vi avvakta och komma senare, och eftersom vi bara har en bil så får vi åka gemensamt. Så då får jag ju vänta tills han kommer hem från träningen. Och det är lite jobbigt att man hela tiden ska avvakta och invänta och komma senare och den här biten då. Jag var tjock på honom. Det låter där mot min duscha nu, så lägger jag kylar. Det är bara ramma. Ja. Gott. Fåra här. Vi visste när du går in här. Fabbe. Nej. Jag blev fort när Bolin kom in. Han var ju utvilad när de var trötta. Fråna! Ta på den här segern nu. Oj då! De körde i skift, de jävlarna. De körde i skift, vet du. Jag har lyssnat på dem. De måste be dem, vi satt och lyssnade på dem. Det blev en gäng också. En gäng som ropade. Och så vidare de ropade nästa, va? Därför gick det så det var olika körer. Och sedan när den kuren inte orkar längre, va? Så då började nästa som var nere. För började de ropa i otakt så här med varandra. Så att de turades av hela tiden. Annars skulle inte orka. Man hörde, det var olika röster. Jag är färdig. Jag sjöng ju med hela matchen.
efter den vårsäsongen som vi har gjort här, där vi ligger då på en kvalplats efter vårsäsongen, så vi kravlat oss upp och ligger ovanför nedflyttningsstrecket. Och det känns att där ska vi vara, och det kommer vi också vara kvar när serien i slutet är övertygad om. Med den moralen vi har i vårt lag. Samtidigt så har vi startat hösten på ett hyfsat sätt genom en oerhörd match och sen vinst på Motala. Och idag möter vi Stenungsund borta, som är i en ny situation som topplag. Och det känns som att vi kommer att plocka poäng i Stenungsund. Vi har fyra topplag på raken här. Och de lagen känns som att det är bonuspoäng som vi kommer att ta här. Och det kommer vi göra. Hur mycket vi än försöker genomgångar, hur mycket vi än tränar, så måste den inre glöden finnas hos er här. Att hata, förlora, ta chansen, känna den här härliga känslan när vi vinner. Och det måste samtliga spelare och vi runt omkring plocka fram här. Och den finns hos oss. Och den finns egentligen varje match, men idag ska vi plocka fram den ännu mer. Idag ska vi inte förlora, vi ska inte göra detta. Men däremot så får vi inte bli spända ändå. Och det är en jävla balansgång i detta. Först ska vi inte förlora. Och då finns det en rädsla i det. Men det är den inre kraften hos er som är det avgörande här idag. Och det är ingen annan än vi själva som kan påverka detta. Det är fan inte varken vatten eller vind eller någon annan. Utan vi spelar. Vi vet, det känns bra. Sigen Suttman. Sigen Suttman, ja. Har någonting, Micke? Fasta mot oss. Gubbar, kom igen gubbar! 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 Han har en sån också, vet du? Best of kiss! Best of kiss, eller? Läser han nu? Kiss! Jag läser Expressen nu. Ja. Nej, jag har varit tränare i 5 år här och jag har inte vid något tillfälle tyckt det var jobbigt att gå ner på en träning. Jag tycker det säger allt om det här laget. 25-42 målfinnar va? 25 år ljus. Ändå har varit nollande 2 matcher. Släppt 42 mål på 17 matcher. Vi är med på måltipset eller va? Det gäller bara 7 matcher varje vecka. Vi kan ta ganska hårt där, Dennis, bra. Ja. Kan jag ta ganska... Kör du också på Romika så blir det dubbelt så hårt där. Ja, då har jag ganska hårt det. Nej, Jönsson, du får inte ge det, va? Ja, men det är lite mer mitt på honom, tror jag. Alltså. Allt man säger blir fel i det här gänget, alltså. Vad är det, Magnus? Anders kommer att flagga. Magnus, bara kom igen nu. Nej, hjälper vi med allihopa nu, va? Dennis, var du lite nöjd? Jag tänker på att det är 90 minuter. Hoppa hela tiden. Hopp, är vi framme gubbar. Tänker vi när det gäller våra försvarsspel, vila på rätt sida här nu. Fan har vi varit uppe och anfallit och så tappat den. Se till att vi kommer på rätt sida. Det gäller fan inte en spelare, det gäller samtliga spelare nu. Vi vilar där och gör vi vid rätt tillfälle. Organisationer håller ihop våra lag. Men nu är det våra linje vi vilja här gubbar som fäller avgörandet idag. Nu ser vi till att vi känner oss nöjda när den här matchen är över. Och det är ingen annan än vi som kan göra detta ännu gubbar. Nu kör vi gubbar. Kom igen! Kom igen! Kom igen! Kom igen! Tufft nu Jim! Tufft Jim! Böja, då har du rött! 3 röda i mitten, 2 gröna! Men han är nu då.
Och det är väl också att nu är det 45 minuter, nu lägger vi på den här nivån. Vi behöver inte hetsa upp oss, utan nu är vi här precis som vi är, gubbar, och det är för jävla bra. Mycket bra. Ja. Visa lite rutin här. Fan, gubbar, sista 20 jävla grisbjör. Det är ingen panik nu, utan nu är det 45 minuter. Och ett anfall där vi ska ha lider. Mycket bra, det Jim. Släppa kolla också nu, gubbar, att de kommer flytta fram lite, så mittfältarna blir ändå mer viktiga nu, stödja backen med jobb och djupledslöpningar och så vidare, va? Så att vi är vaksamma på det. Mycket snack på då. Jävla kontraläge för oss, för båda de är ju på väg fram hela tiden. För de metrarna, de tar vi lätt vid det här läget. Lite klart. Jag backar hjälpa! Göns till vänster, då ingen Göns! Hela vägen, hela vägen! Gött jobbat, Böjön! Härligt, Böjön! Han också! Kan göra det! Fan, skulle inte gått av så tidigt. Det var lite oflytt det, utan jag stötte sådana fel. 87, det är fan 5 kronor. Vad har du på din klocka? Ja, vi har 4 kvar det. Ta lite till det nu! Vad är klockan? 25, vad gör Nej, här visar vi ju igen vilken moral vi har i vårt lag. Att vi slår Stenungsund på bortaplan i rättvist där vi gör 3-0. Det är en härlig känsla. Gött är det, Micke, va? Ja, fan, vad härligt. Vad en god söndag. Ja. Nästan, du vet, det är guys Mjällby klockan 3, så det är Häcken kan vara klockan 6, va? Lyser vi det? Ja, jag ska se på det. Ska vi? Nej, det är till fan. Ja, vi får inte underskatta Häcken, men jag tror att vi vinner med 3-4-0. Ja, jag tror det. Jag låg drömt den hela natten. Det var lite i, eller? 4-0, vi har gjort 4-0 i en match. Ja, men det var ju första gången idag, och det spelade för skönt det. 1-0 räcker bara jag får göra mot sista målet. Det skulle ju vara en käpp i hjulet om vi skulle stoppa Häcken. De har ju ändå allsvenska planer. Skulle de torska då så vill de förbi nästintill, eller vad? Det skulle vara skönt efter 17 år i Häcken att få sätta stopp för er. Nej, inte så dumt. Det är lite gott här nu. 90-onde självmål eller något kanske. Men de lever ju ändå ute i den verkligheten som vi lever. Nej, du tror att de säljer bingolotter och varje vecka som vi gör typ. Det är nog det enda lovet i den regionen. Det tror jag också. Så sett. De har det jävligt bra. Medan vi får sälja bingolott och vara funktionärer på turneringar och lite si och så, va? Det är lätt många andra, många Häcken som skulle ställa upp på det. Det är ju ena känslan, Lundby, det är ju ena, det ställer man upp med.
Häcken om man det är lite mer förspelat än det. Det är allting så självklart. Känner jag eller vad då? Men det är ju det som är det med Häcken också. De behöver ju inte fostra egna spelare. De köper ju, de har ju Botia Cup på de pengarna. Då. Så vill de ha en gubbe så tar de dem då. Medan vi då får slussa upp de egna killarna. Det är det som är den största skillnaden. Pengarna och allt möjligt. De har ju det förspelat. Det var ju som du sa, vi snackade om innan. När vi åker på träningsläget till Laholm, då har de varit i Spanien och Cypern. De tror nog känner mer att vi har kommit till kapp dem, att de är mer än vad vi känner mot Häcken. Vi är bara glada att ha på samma nivå och få mäta oss med dem. Men... De känner verkligen att vi kommer närmare en annan. Så. De åren jag spelade Häcken då, så var det ju Häcken, om man jämför med Lundby då, så var det Häcken som bestämde vilken plan de skulle träna på. Vilka tider det var. Vilka tider det var. För de andra rätta sig, hela Isingen får rätta sig efter Häcken. Ja, nu sitter man här, det är ju... Vad är det?
3 och en halv timme kvar till match. Och efter den lugna gårdagen, vi var på bio och kollade på Independence Day, en totalt... Det var saftig film och man slapp tänka med den. Det var det som var fördelen, för man hade ju tankarna på ett helt annat håll. Och nu har man lite pasta det sista. Och ja, jag är glad med det till 11-snåret i år. Sov en 10 timmar. Med Martin i kroppen för att lugna nerverna. Bidragit till att vi har gått upp dit vi är nu för att dela någon sorts, låt kanske löjligt, men en sorts familjekänsla då inom föreningen som har gjort att man bara har trimmat på. Men sen har ju vi självklart värvningar har ju gjort att vi har gått upp också. Men vi har ju inte värvat sådana här etablerade spelare utifrån hela Sverige som då Gais och Häcken och man gör. Men självklart har Lundbyarna spelat stor roll.
Självklart är ju vår policy att vi ska hålla oss kvar i ettan och att vi ska vinna varje match i vår målsättning. Vilket givetvis blir väldigt svårt. Men världen går inte under om vi åker ur ettan. Liksom. Det är en ny dag imorgon då. Och klubben kommer ju bestå. Och det är ju bara att man får ta nya tag och försöka etablera sig i ettan och kanske om några år igen. Men självklart spelar ju stämningen roll med resultatet. Det är ju omöjligt och att inte de går hand i hand. Utan åker vi ur så kommer det självklart bli en liten mer dämpad stämning inom A-truppen och inom föreningen också, tror jag. Om det börjar gå dåligt för oss. Ja, det här året tog slut. Man har liksom jobbat 10 månader, man lagt ner 5 dagar i veckan på det och så åker man ut. Lite mycket att säga, vi räcklar inte hela vägen fram. Så, nya tåg. Nästa år. Ja, det kommer en morgondag. Gör det. Tack så mycket. Tack. Men det kommer ju inte påverka klubben så mycket så att klubben tar någon direkt skada av det. Förutom sportsligt att vi åker ur division 1 och åker ur eliten. Men självklart är människan, det är människan som är det viktiga. Det är personerna som gör Lundbärmland, det är inte någonting som sitter i. Lundbärmland kan ju försvinna på ett halvår om det är så. Och det är ju upp till oss som är med i föreningen och vi behåller detta.